Ja, hej allihopa. Jag har en förunderlig känsla i mig. Förunderlig. Det känns som jag går på samma ställe som jag gick när jag var i Indien för ett tag sedan. Då jag åt en banan. Nu har jag ätit en sån här vetebull. Och det är så roligt att när man är så här glad som jag är nu, då misstänker folk, ja folk, människor misstänkliggör ens lycka. Det är så uppenbart. Så det ska bli kul att se om någon misstänkliggör den här upplevelsen också som jag har. För det har människor gjort när jag var i Indien senast. Nu har jag träffat en fantastisk kille som heter Sture. Han har faktiskt två namn. Han heter Sture Ambres. Han är liksom en... Han är två för priset av en, kan man säga. Han är helt fantastisk. Och så härligt med en människa som vågar vara sig själv fullt ut. Han är alltså olika saker. Han är olika personligheter som precis alla är. Som jag är. Som du är. Som din hund är. Som din katt är. Och som din blomma är. Och just nu så är min hand blå. Det är spännande. Mina naglar är självlysande blåa. Men det tror säkert inte ni på. Men de är det. För jag ser det själv. Ja, det är fantastiskt. Vad färger kan göra i livet. Och här går vi. Och är på väg att publicera den här glada nyheten om den här upplevelsen som jag har just nu. Här. Hans Sture berättade några väldigt fina saker. Han berättade det här med om livet. Att många tänker liksom att så var jag när jag var 10 år eller 15 år. Och så känner man, jag har sån smärta i min barndom som är där borta. Men hur kan man då ha en sån smärta om man är här och nu och känner den här smärtan? Det kan man ju fråga sig.